Det känns ju lite snopet kan man väl säga. Det blir ju nästa år istället. Vi hade ju hoppats att få lite rida vidare på den vågen som vi hade förra sommaren. När det blev inställt så kände jag att vi på något sätt att man inte ska planera för mycket. Mer tid att förbereda sig helt enkelt. Den här våren är de tusentals idrottarna runt om i världen som under flera år haft OS-sommaren i Tokyo som sitt stora mål. Men OS-drömmen sattes på paus. I en serie reportage kommer vi träffa svenska idrottare som nu fått ställa in sig på ny planering. Först ut fotbollslandslagets Magdalena Eriksson. När just beskedet om att OS hade flyttats, när det kom, då var det ganska väntat. Då tror jag att man liksom mentalt hade ställt in sig på att det är det enda möjliga som kan hända just nu. Hon har med kaptensbindeln lett Chelsea till cuptiteln och ligatoppen i Women's Super League. Hon förväntas bärande roll i damlandslaget i många mästerskap för Sverige, med cementerad plats i damlandslaget. Med ett framgångsrikt VM i ryggen har nu OS-drömmen satts på vänt. Vi hade ju hoppats att få liksom rida vidare på den vågen som vi hade förra sommaren med VM i Frankrike och VM-brons. Jag tror vi alla har siktat in oss på att vi vill kunna ta medalj i ett till mästerskap. Och jag tycker jag lider ju framför allt med de äldre spelarna i landslaget som kanske hade, ja men som har sett fram emot OS. Och jag vet inte deras planer, men det här kanske var tanken att det skulle vara deras sista mästerskap. Och att då skjuta fram det ett år, då blir det ju tuffare. För mig som är mitt i min karriär kanske inte påverkar lika mycket. Ja, men ett VM-brons var ju jättestort. Men jag tror att vi alla är sugna på något mer. Och tror att och har en stor tro på det laget vi har. Att vi tror att vi verkligen kan göra något mer också. Under många år tongivande Fischer, Seger och Lindahl. Nu frågetecken för förlängda landslagskarriärer när OS-drömmen är pausad. Från försvaret axlar Magdalena Eriksson den nya generationen med guld för Sverige i U19-EM för såväl 93-orna som 96-97-orna ser framtiden ljus ut. Jag tror absolut att vi har en riktigt bra generation som är på ingång. Vart är du i det där? Jag är i 93-an, så att jag är väl, vad ska man kalla mig, medelålders kanske. Jag har varit med ett tag, men jag är ju fortfarande 26, så jag har ju några år kvar. Men jag känner mig ändå som en av de etablerade i landslaget skulle jag säga. Utanför planen för Magdalena Eriksson ofta talan i viktiga frågor. Förra veckan besked från FIFA-ordföranden Gianni Infantino. Internationella fotbollsförbundet FIFAs miljardsatsning på damfotbollen beslutade höstas kvarstår trots coronakrisen. Hela världsekonomin är ju i gungning kan man ju lugnt säga. Och då blir man alltid att man kopplar hur blir det med vår situation med damfotbollen. Vi är ju på sån jäkla liksom skjuts nu. Men att FIFA går ut och markerar det betyder jättemycket. Det känns bra att veta att damfotbollens framtid men fortfarande kommer att fortsätta uppåt. EM i England 2021 är Erikssons andra hemland. Mästerskapet flyttat till 2022. Konsekvens av att sommarens herr-EM ställdes in. UEFA hade möjligheten på bordet att spela dam- och herr-EM under samma sommar. Det var ju någonting jag tyckte lät ganska spännande och skulle varit häftigt att få testa. För det har aldrig hänt förut. Men eftersom att OS flyttas till nästa sommar så är det ju en omöjlighet skulle jag säga. Vi kan inte spela två mästerskap samma sommar. Så att det kändes naturligt och det är samma sak där. Det gäller bara att anpassa sig efter situationen, mentalt ställa om. Okej, nu blir det OS nästa år och EM om två år. Och så gör det bästa av den situationen också. Emma Hayes, tränare i Chelsea, svag för Erikssons ledaregenskaper, gett henne binden. Själv tar Emma Hayes stor plats i Chelseas styrelserum, bäddat för att damlaget har organisation, tillgång och rättigheter som föredöme i världsfotbollen. Hayes kallar tillbaka sitt lag om ett par veckor. Nu har vi fått ett ganska tydligt besked att man absolut siktar på mitten på juni. Vi kommer ju troligtvis spela alla matcherna genom sommaren då och in i augusti, början på augusti och sen ha ett litet break efter det och sen dra igång med nästa säsong ganska snabbt. Och det är ju en situation vi inte är vana vid. Man är ju van att ja, men det går kanske 3-4 månader mellan varje säsong. Så att nu har man ju fått se det här som dels en försäsong men också dels en tid där man kan vila upp kroppen och läka ihop kroppen igen för att det kanske kommer att vara ett helt år där man är igång igen i och med att OS också kommer nästa år.